Lektion nummer 7. Lilla snigel. Ja. Lilla snigel. Ja, ni tror att jag ska spilla något södet. Och det har ni rätt. För jag kan inte spilla sådana här frågor snabbt. Så det får bli en södlig ödel. Ja. Lilla snigel. Ja, ja, visst. Men vad fan är det som bestämmer den här skiten, va? Lilla snigel. Så nu är det en jävla nybörjare, eller? Ja. Ja, då har ni fan rätt i det. Jag är det. Ja, fan. Jag har rätt jävla skit. Ja, det var det. Det var roligt att ha er här, så bye bye.